1437 eller 1456 och 1454. När Louise växlar pengar får hon 100 dollar för 800. Hur mycket kostar 10 dollar? Så har vi 100 dollar. Dollar. Så motsvarar 800. Aj, aj. 800 svenska kronor. Ska vi ha ano då? Så har vi 100 dividerar 10, så får vi 10 dollar. Det betyder att vi måste dividera även 800 med 10. Så det motsvarar 80 kronor. Ska vi titta på B? 5 dollar. Så ska vi ha 100 fortfarande dollar. Men för att få 5 så måste vi dividera det med 20. Och vi har också 800. Vi dividerar det också med 20. Så har vi 5 dollar motsvarar 40 kronor. Vi tittar på C. 7 dollar. Så har vi 100 dollar. Dividerat med någonting. Eller x om ni vill. Jag skulle skriva x där. Jag skulle få 7. Och det vill säga att jag ska den här. Jag har 800 dividerat med x. Och jag skulle få mitt svar här då. Här. Så den siffra och den här siffra ska vara lika. Så för att få x då, för att få x här, det betyder att jag ska multiplicera båda led med x. Ekvationslösning lite. Så att den här blir x, så har jag 100 dollar är lika med 7 multiplicerar med x. Och dividerar jag med den 7 med den 7. Så har jag x är 100 dividerat med 7. Och den här som jag skulle sätta in här. Så det vill säga jag har 800 dividerat med 100 genom 7. Och då om jag dividerar den, jag skulle visa er en, ja det här är, det skulle utan min räknare till och med. Oj, det skulle vara utan min räknare. Så jag skulle säga så här att ni multiplicerar den här 800 dividerar med 100 genom 7. Och sen multiplicerar ni genom att flippa den här 7 dividerar med 100. Och då får vi 5600 dividerat med 100. Så får vi 56. Så det ska vara här motsvarar 56 kronor. Så den här 7 dollar, 7 dollar motsvarar 56 kronor.